Vill du att jag ska ta den? Vill du att jag ska ta den? Det kommer. Du har så vassa tänder vid lilla ratten. Samba bamba. Bambi Bitt och jag. Det här är bra plats. Ja. Taida. Den ser ner egentligen. Den ser ner. Och Olle kan vara med också. Oj. Olle tar den. Ja, bra Olle. Heja Olle. Ja, bravo. Han är inte så snabb som hon när det gäller pinnar. Jag vill ha den. Och Bambi-man. Oj. Vilken dramatik. Filmdramatik. Filmkriminalen. Alla vill till himmelen. Nej, bra. Ja! Heja Bambi, duktig. Ja, nu är det bra. Så, det räcker. Det här. Så. Ja, nu räcker det. Ja.